Idag ska jag prata om klimatmyt nummer 5 som säger att vi befinner oss i en klimatkris. Jag har delat upp den här myten i 2 delar. I den första delen så ska jag förklara varför klimatpolitiken riskerar att leda till en miljökris. Och i den andra, del 2, så har jag valt ut ett antal frågor som jag faktiskt tror är väldigt bra att känna till innan man går på den här myten om att vi befinner oss i en klimatkris. Vi befinner oss alltså inte i en klimatkris, kan börja med slutsatsen. Eller var det kanske en klimatkris för 1000 år sedan också när glaciärerna smälte mer än idag? Hubert Lam, den här kända brittiska klimatforskaren, han uppskattade att temperaturen var 1-2 grader varmare i västra Europa under 1100-1200, alltså 1100-talet. Och då menar han 1-2 grader varmare än årsmedeltemperaturen mellan åren 1931-1960. Och åsikterna går faktiskt isär om den medeltida värmeperioden var global eller inte. Men ny forskning lägger fram allt fler bevis för att den medeltida värmeperioden både var varmare än idag och också hade en global utbredning. Och här refererar jag gärna, som jag gjort tidigare, till klimathistorikern Fredrik Charpentier-Ljungqvists arbeten. Han har skrivit väldigt mycket om det här och det finns gott om referenser i hans böcker, då, bland annat den här boken Global nedkylning. Och sen så var ju värmeperioden också då innan den medeltida värmeperioden också varmare än idag. Både bronsåldern och järnåldern. Och jag har faktiskt aldrig läst om att det skulle varit någon kris på den tiden. Kris var det ju däremot mellan värmeperioderna när det var kallt. Men nu ska jag inte prata om den här klimathistorien även om det är väldigt spännande. Den här bilden visar hur temperaturen har fallit då under de senaste 3000 åren. Och den är faktiskt lite missvisande för den sträcker sig bara fram till 1950. Men temperaturen följer från 1940 till 75 med 0,4 grader vilket sen hämtades igen. Så att så fel blir ändå inte bilden då. Och vad gäller trenden under de senaste 170 åren så stämmer nog den här bilden ganska bra. Den tycker jag är väldigt illustrativ på hur det har gått både uppåt och neråt. Så en mer relevant fråga än den om vi befinner oss i någon slags klimatkris är om vi inte rent av är på god väg in i en allvarlig miljökris. Och det var det jag ville prata om idag. Har den så kallade klimatkrisen blivit en förevändning för att strunta i miljön? Miljö- och klimatpolitiken är inkonsekvent och faktiskt ganska slarvigt hanterad där man silar mygg och sväljer elefanter. Och innan jag pratar om miljöproblemen som då orsakas av klimatomställningen så vill jag gärna påminna om att det fortfarande finns väldigt viktiga frågor för en miljö- och klimatminister att ta sig an. Det tycker jag i alla fall vi miljövänner. Klimatet är och har varit fantastiskt stabilt, inte minst under de senaste 150 åren om man ser det i ett historiskt perspektiv. Alltså sen vi lämnar den lilla istiden. Och ibland så undrar jag om ens politiker klarar av att hålla isär allvarliga miljöproblem och de problem som man ser som en förhöjd halt av koldioxid i atmosfären. Den här bilden är ju ganska bra att titta på för alla som tror att koldioxid är en förorening. Vi andas ju ut 100 gånger mer koldioxid än vad vi andas in. Och förra sommaren så gick ju också 100 vetenskapsmän i Italien ut en stor protest där man hävdade att mer resurser måste läggas på att lösa miljöproblemen och mindre pengar borde satsas på eller gå till att bekymra sig över mänskliga utsläpp av koldioxid då, vars skadeverkan inte finns några som helst belägg för. Och efter det så bildades ju det här Klintel då, efter det här initiativet. Och Göran Värmby, han var tidigare chef för miljöarbetet i Göteborg och jag tror också att han har varit kampanjledare i Greenpeace på 80-talet, slutet på 80-talet. Och han skriver nu en väldigt viktig krönika i Göteborgs-Posten den 19 september med rubriken "Ta itu med de bortglömda miljögifterna". Hans poäng är just att det är på tok för lite fokus på viktiga miljöfrågor. Och han tar som exempel då hur nästan alla miljöfarliga verksamheter och miljögifter faktiskt har flyttat till Asien där det är då låga löner och där det knappt finns några miljökrav värda namnet. På 70-talet i Sverige så hade vi omfattande miljöfarliga utsläpp till både luft och vatten från olika verksamheter. Och även om utsläppen var av de här miljögifterna har minskat här i Sverige så finns de ju kvar och är sannolikt mycket värre i de här låglöneländerna dit man då har flyttat produktionen.
Men inte bara det, utan vi får också tillbaka ett stort miljöproblem genom att många konsumentvaror kan innehålla en lång rad miljöfarliga tillsatser och kemikalier. Det här syns i bland annat avloppsslammet i våra reningsverk. Och tyvärr så saknas en organiserad kontroll av miljögiftsimporten idag. Och i vardagsprodukter som kläder, matförpackningar, brandskum och plaster används till exempel så kallade högfluorerade ämnen som brukar gå under det här namnet PFAS-ämnen. Det är alltså ett samlingsnamn för så mycket som 4700 syntetiska kemikalier med många effektiva egenskaper som tillverkas ända sedan 1940-talet. Och vi pratar alltså om ämnen som är extremt svårnedbrytbara och kan påverka foster, och många är dessutom väldigt cancerogena eller har andra allvarliga miljöeffekter på levande organismer. Och jag vill säga med allt det här, det är att det finns viktiga frågor att ta sig an för en miljö- och klimatminister som inte har någonting med koldioxiden att göra. Men sen så har vi också alla de miljökonsekvenser som nu uppstår i just kölvattnet av den här dumdristiga klimatpolitiken som det inte heller tas någon direkt hänsyn till. Och om jag får vara lite rakt på sak så tycker jag faktiskt att klimat- och miljöpolitiken bygger på ett antal floskler och helt orealistiska drömmar om ett samhälle som jag undrar om någon egentligen vill ha. Vi ska sedan bli fossilfria genom att ställa om till elbilar. Alltså det finns idag, jag tror det är 4,7 miljoner bilar i Sverige, varav 60 000 el- eller hybridbilar. Så lycka till med den omställningen. Var ska vi ens elen komma ifrån? Och en annan motiverad fråga är, hur har man tänkt att återvinna berg av litiumbatterier? Så innan man offrar vår miljö i klimatets namn så borde man ta ett steg tillbaka och verkligen fundera över om rädslan för en långsam stigande temperatur ens är ett problem. Och framförallt om åtgärderna då för att lösa det här eventuella problemet överhuvudtaget står i proportion till den upplevda eller förväntade skadan. Alltså många sakkunniga experter ser ju faktiskt bara positiva effekter av en förhöjd koldioxidhalt i atmosfären, att den stiger. Och skulle den sjunka däremot, då har vi ju verkligen stora problem. Och vad som då skulle kunna ske, det ska jag prata om i ett annat avsnitt. Och hur det har sett ut historiskt. Jag tror faktiskt att allt fler börjar inse hur orimligt det blir att skynda på förändringar som vi inte riktigt förstår konsekvenserna av. Klimatkrisstriden påminner faktiskt rätt mycket om Don Quixotes strid mot väderkvarnarna. I nästa avsnitt så ska jag prata mer om varför slutsatsen att vi befinner oss i en klimatkris eller ens är på väg mot en kris är helt fel. Problemet idag är att politiken har kidnappat vetenskapen. Ta till exempel Formas stora konferens om Agenda 2030. Det är ett färskt och bra exempel. Den heter Hållbar omställning på vetenskaplig grund. Här finns också en ny generaldirektör. Och vår miljö- och klimatminister, hon säger i en inspelning från den här konferensen på YouTube att temat för idag är att svara på frågan: har vi den kunskap vi behöver för att nå de globala målen? Slutcitat. Och sen så svarar hon på sin egen fråga så här, jag citerar: vad gör vi med den kunskap vi har idag och den kunskap vi vet att vi inte har, och så har vi ju den kunskap vi idag inte vet att vi inte vet något om? Okej, politiken ska alltså baseras på den kunskap vi idag inte vet att vi inte vet något om. Snälla Isabella Lövin, prata hellre om vad som är problemet. Klimatpolitiken bidrar till att göra vårt land fattigare, vilket ofrånkomligen leder till större miljöproblem. Det är ju faktiskt ett känt faktum att ett rikt land har betydligt bättre förutsättningar att hantera miljöproblemet än ett fattigare. Alla så kallade klimatinitiativ har heller ingenting med vetenskap att göra. Det är bara att läsa de här vetenskapliga rapporterna från IPCC så förstår man det.
Jag antar att detta formas inte kommer att ge bidrag eller intressera sig det minsta för någon forskning som vågar utmana koldioxidhypotesen till exempel. Formas är väl bara ytterligare ett bevis på hur politiken kommer att styra vetenskapen genom riktade bidrag. Och det här faktumet att det inte finns ett klimatvetenskapligt råd men däremot ett klimatpolitiskt, det säger ju faktiskt allt. Vad var det Emil Lönnebergs pappa sa nu igen? Jo, han sa stolleprov. Berätta gärna hur mycket skillnad i temperatur alla dessa nödvändiga så kallade klimatåtgärder kommer att få. Vad får vi svenska skattebetalare tillbaka om vi lever upp till Parisavtalet som antas sänka den globala medeltemperaturen med hela 0,26 grader, ett par tiondels grader vid sekels slut? Under förutsättning då att alla lever upp till avtalet vill säga. Vad är det som är så väldigt viktigt med de där 2 eller 3 tiondels graderna? För det är ju vad beräkningarna med hjälp av IPCCs klimatmodell, eller klimatmodellerna visar, men de modeller som IPCC förlitar på. Läs gärna Björn Lomborg som är en auktoritet på området. Och om miljö- och klimatministern inte kan ge ett klart och tydligt svar på de positiva effekterna för Sverige så är klimatpolitiken faktiskt mest att likna vid förskingring av skattemedel. Alla dessa felprioriteringar är naturligtvis en stark källa till oro för väldigt många människor idag. Pengarna behövs till så mycket annat och bristerna är stora inom allt fler områden i Sverige. Tänk om alla miljarder som idag slösas bort på så kallade klimatåtgärder hade kunnat gå till att ta bättre hand om våra fattigaste pensionärer eller till andra grupper i samhället som faktiskt också har det rätt svårt. Har vi råd med det här tramset? Sen har vi miljöskulden som jag redan nämnt och som vi riskerar att bygga upp och som våra barn och barnbarn kommer att ärva. Utan minsta konsekvensanalys kör vi bara på i en nästan fanatisk övertygelse att vi måste ställa om så fort det bara går. Men finns det egentligen tid för ordentliga konsekvensanalyser i den här omställningen? När konflikt uppstår mellan de politiska målen och lagstiftningen så verkar det faktiskt som om de politiska målen går före, och det har jag pratat om tidigare. Energisystemet ska ställas om så att det blir förnybart och hållbart. Men vad menar man med förnybart och hållbart egentligen? Alltså, orden låter ju rätt trevliga och bra, men vad döljer sig egentligen bakom? Vindkraft, är det förnybart? Eller kanske hållbart? Eller varför inte rent av klimatsmart att satsa på ett energisystem med en hög andel vindkraft? Vindkraftverkens rotorblad, de är av komposit och är väldigt svåra att återvinna, det vet de allra flesta. Och vad händer med dem kan man undra. Ett alternativ är givetvis att gräva ner dem, och det är också vad man pratar om runt om i världen och vad man också gör. Och Energimyndigheten, de inger inte heller någon större förtroende i sin rapport Återbruk och återvinning av vindkraftverk. Där pratar man om olika metoder som inte är kommersiellt gångbara ännu. Och rotorbladen innehåller också bisfenol A, och genom erosion så frigörs det här ämnet och riskerar att påverka grundvattnet och eller ytvattenförekomster. Och det här ämnet då, bisfenol A, finns ju också på EU:s lista över särskilt farliga kemiska ämnen. Vad ska vi göra med det snabbt växande berget av miljöfarligt avfall från vindkraftverk och solceller, kan man undra. Som man faktiskt i dagsläget inte vet hur man ska hantera. Hur i hela fridens namn kan dessa verksamheter gå under benämningen hållbart? Det är för mig en gåta. Och över hela världen så klagar dessutom människor på svåra bullerstörningar från vindkraft. Och det kallas wind power syndrome, och det är en vedertagen term för sömnstörningar, huvudvärk, yrsel, illamående, tinnitus samt hjärt- och kärlsjukdomar som orsakas av vindkraftsbuller. Och det som är det stora problemet är det här lågfrekventa och infraljuden då, som har en räckvidd av flera mil från vindkraftsverken. Och det här gäller naturligtvis då vindkraftverk på land såklart, men till havs så finns ju också andra problem. Så wind power syndrome, det är en juridiskt fastställd term i USA för de här sjukdomssymptomen hos drabbade människor, människor som då bor nära vindkraftsindustriområden. Men varför pratar vi inte om det i Sverige? Jag hör nästan ingenting om det. Och vad är det mer vi gömmer då bakom begreppen förnybart och hållbart?
Statens eget bolag, Vattenfall, de skriver så här. Alla har säkert sett deras annonskampanjer. El från vindkraft innebär i stort sett inte några utsläpp av koldioxid under sin livscykel, vilket gör vind till en förnybar energikälla som Vattenfall planerar att växa inom. Ja, tack, det vet vi. Slutcitat. Jaha, det här ger ju då sken av att koldioxidutsläppen kommer att minska med mer vindkraft i energisystemet. Men i verkligheten så blir det faktiskt precis tvärtom. Koldioxidutsläppen de ökar i takt med vindkraftsutbyggnaden. Så hur kan man få skriva så här? Vindkraften är en förnybar energikälla, säger Vattenfall. Man kanske menar själva vinden. För vindkraftverken håller ju inte ens en tredjedel av den tid som ett kärnkraftverk håller. Och det är ingen som kallar kärnkraften hållbar. Så de måste regelbundet ersättas av nya verk som byggs med då icke-förnybara metoder och av icke-förnybara material. Det behövs ju betong, stål, sällsynta jordartsmetaller, miljöfarliga kemiska ämnen med mera, med mera. Alltså varken hållbart eller speciellt förnybart. Det låter lite konstigt, men begreppen hållbart och förnybart kanske då inte har någonting med miljön att göra. Det kanske faktiskt i själva verket bara avser låga koldioxidutsläpp. Det kanske är det enda som krävs för att vara hållbart och förnybart. Men inte det då lite konstigt? Det finns faktiskt ingenting som tyder på att satsningar på sol och vind i det svenska elsystemet kommer att innebära någon minskning av koldioxidutsläppen. Tvärtom så pekar ju vetenskapliga studier på ökade utsläpp, och jag lägger in referensen till det här påståendet i undertexten. Och Vattenfalls egen granskande miljöredovisning från 2018 visar ju också att kärnkraften bidrar med 5 gram koldioxid per kilowattimme el, vattenkraften 9, vindkraften 15, biobränsle också 15 och solel 27 och naturgas hela 503. Så det innebär ju då att vindkraft ger 3 gånger så höga utsläpp av koldioxid som kärnkraft, och om mycket vindkraft byggs så att kärnkraften måste avvecklas, som jag pratat om tidigare, så kommer ju denna förlorade effekt att ersättas med till exempel naturgas eller import. Och det är inte riktigt så som man uppfattar Vattenfalls reklamkampanj precis. Man kan nog kallt konstatera att oavsett hur effektproblematiken kommer att lösas så blir resultatet högre koldioxidutsläpp, inte lägre. Så benämningarna förnybart, hållbart och klimatsmart är alltså helt meningslösa som begrepp så länge de inte kan definieras och kvantifieras. Och baserat på regelrätta livscykelanalyser så kräver vindkraft i förhållande till kärnkraft för samma leverans av el hela 10 gånger så mycket icke-förnybara resurser av material, 19 gånger mer energi för konstruktion, och de orsakar 3 gånger så höga koldioxidutsläpp. Dessutom orsakar nätomställningen ytterligare stora negativa miljökonsekvenser, och lokalisering till Norrland, som redan har ett stort överskott av el från vattenkraft, förvärrar de här konsekvenserna och medför stora överföringsförluster. Det hade varit bra om klimatministern faktiskt kunde förklara på vilket sätt vindkraften kan kallas klimatsmart. Hade inte en bättre benämning varit miljödum trots allt? Det ordet går inte att misstolka, och det betyder dålig för miljön. Och sen kan man ju alltid lägga till dålig för djur och människors hälsa. Och att vindkraften innebär en ökad halt av koldioxid i atmosfären ser inte jag som något jättestort problem. Men om man nu definierar klimatsmart som ett elsystem med lägre utsläpp av koldioxid till atmosfären och inte högre, så är nog klimatdum faktiskt ett mer korrekt begrepp än klimatsmart. Och sen har vi de klimatsmarta solpanelerna. Vilka planer har energiministern för alla uttjänta solpaneler? Jag säger inte att vi inte ska ha solpaneler, men jag skulle vilja att man pratar om vilka planer man har att återvinna dem. Ska de bli fyllnadsmassa som i USA? Jakten på jordartsmetaller, det är en annan skräckhistoria som förtjänar ett eget avsnitt. Hur kan man inte vara rädd för en stundande miljökris? En kris som uppstår i kölvattnet av de åtgärder som vidtas för att hindra en påhittad klimatkris.
Det finns givetvis fler miljöutmaningar, som till exempel litiumbatterierna som också ingår i omställningen. Hur ser planen ut för att återvinna alla litiumjonbatterier som vi kommer bygga berg av i takt med att drömmen om de miljövänliga elbilarna blir verklighet? Vad jag har förstått så kan de inte smältas ned, utan de måste behandlas hydrometallurgiskt. Och vad betyder det då? Jo, det betyder att de måste lösas upp med starka syror eftersom metallerna ligger i oxidform. Och det låter faktiskt rätt läskigt och väldigt komplicerat och dyrt dessutom. Varför då? Jo, för risken för att en sån process hamnar i ett fattigt land där batterierna först sönderdelas mekaniskt och sen sorteras i olika fraktioner, för hand förstås och säkert av små barn, och sen vidare till någon unken syrafabrik i djungeln. Den risken är nog överhängande stor. Och räcker det för miljö- och klimatministern då att vi i Sverige blir av med problemet här? Kanske är det bara kobolten som ändå är intressant, eller i framtiden kanske någon annan komponent. Men hur som helst så kommer man antagligen inte att återvinna batteriet helt, utan allt annat då, som till exempel nickel och grafit och litium, riskerar att hamna var då någonstans? Jo, naturligtvis i naturen. Och metaller är ju inte nedbrytbara som till exempel petroleum är. Så se till att ta hand om världens största soptippar istället, där människor både föds och dör idag, ofta innan 40 års ålder. Där skulle alla våra pengar som vi slösar bort på verkningslösa klimatåtgärder faktiskt kunna göra enormt stor nytta och rädda jättemånga människoliv. Det finns alltså en hel del att fundera på innan man tror att man har lösningen på ett problem som kanske inte ens är ett problem. Visst är det så att temperaturen har stigit något sedan lilla istiden, närmare bestämt 0,85 grader på 150 år brukar man säga. Och det här är allt annat än alarmerande. Och om man läser de här vetenskapliga rapporterna, Assessment Report 4 och Assessment Report 5, som är de två senaste och som IPCC förlitar sig på, eller som de borde förlita sig på, så är det definitivt inte tal om någon kris. Och det här börjar faktiskt fler och fler inse. Och Michael Schellenberger, som är en känd miljöprofil och som har varit rådgivare både åt FN och åt USAs kongress, han säger så här, och det är jag som har gjort den här översättningen: som representant för miljörörelsen i världen vill jag härmed formellt be om ursäkt för den klimatskrämsel som vi har skapat under de senaste 30 åren. Ändring av klimatet sker, men det betyder inte världens undergång. Det är inte ens det allvarligaste miljöproblemet. Det kan tyckas att just jag är en underlig person att uttrycka denna ursäkt. Jag har varit klimataktivist i 20 år och miljökämpe i 30 år. Men att egenskap av energiexpert har blivit ombedd av kongressen att uttala mig objektivt om och inbjuden av IPCC som expertgranskare av deras kommande sammanfattningsrapport, känner jag mig nödsakad att be allmänheten om ursäkt för hur allvarligt vi miljöaktivister har misslett er. Slutcitat. Sen fortsätter han och säger att här är några fakta som få människor känner till. Dessa fakta kommer från de mest tillgängliga vetenskapliga studierna, innefattande sådana anordnare av eller accepterade av IPCC, FAO, IUCN och andra ledande vetenskapliga institut. Jag citerar några av dem. Människan förorsakar inte den sjätte massutrotningen. Amazonas är inte världens lungor. Klimatförändringar gör inte naturkatastrofer värre. Stora skogsbränder har minskat 25% sedan 2003. Skogstillväxten och mer bostäder i närheten av skog, inte klimatförändringar, förklarar varför det är fler och våldsammare bränder i Australien och Kalifornien. Koldioxidutsläppen har minskat i den rika världen i årtionden och låg på topp i England, Tyskland och Frankrike på 70-talet. Vi producerar 25% mer föda än vi behöver och överskotten fortsätter att öka
då temperaturen ökar. Förlust av livsmiljö och avskjutning av vilda djur är ett större hot mot arter än klimatförändringar. Träbränsle är mycket skadliga för människor och vilda djur än fossila bränslen. Förebyggande av framtida pandemier kräver mer, inte mindre, industriellt jordbruk. Schellenberger, han skriver att hans formella ursäkt kommer i form av hans nya bok Apocalypse Never, Why Environmental Alarmism Hurt Us All. Den är på 400 sidor, varav 100 referenser. Och boken täcker klimatändring, avskogning, plastskräp, artutrotning, industrialisering, kött, energi och förnybart. Och i boken kan man få veta allt möjligt intressant. Han säger bland annat, jag bara väljer några punkter. Det viktigaste för att minska luftföroreningar och koldioxidutsläpp är utveckling från trä till kol till petroleum till naturgas till uran. Slutcitat. Tänk om en enda svensk politiker kunde fatta det. Sen säger han, 100% förnybart skulle kräva en ökning av landarealen för energi från idag 0,5% till 50%. Slutcitat. Hur mycket matproduktion skulle inte det tränga undan? Och sen säger han, vi behöver städer, jordbruk och kraftverk med högre, inte lägre energitäthet. Slutcitat. Där blev det ytterligare några minus för vindkraften alltså. Vegetarisk levnad minskar dina koldioxidutsläpp med mindre än 4%. Och det är ju inte alls vad vi brukar höra från alla som tjatar om att vi måste äta vegetariskt för att rädda klimatet. Och sen så ställer han sig frågan, varför blev vi så lurade? I bokens tre sista kapitel så avslöjar han de ekonomiska, politiska och ideologiska motiven. Han säger bland annat, miljörörelsens grupper har tagit emot hundratals miljoner från fossilbränsleintressenter. Antihumanistiska organisationer fick Världsbanken att överge sitt mål att stoppa fattigdomen och istället göra fattigdomen uthållig. Slutcitat. Han skriver också att förhållandet till oro, lågkonjunktur och avsky för modern civilisation ligger bakom mycket av alarmismen. Han säger så här. När man inser hur felinformerade vi har varit, ofta av människor med helt enkelt motbjudande eller sjuka motiv, är det svårt att inte känna sig lurad. Slutcitat. Ja, jag är ganska säker på att väldigt många under de kommande 10-20 åren kommer att känna sig rejält lurade. Inte minst våra barn och unga som idag växer upp i dessa tider av ovetenskapligt tänkande, nästintill vidskepelse, och där man gör allt för att trycka ner de som kan någonting och framförallt de som har mod att tänka själva. Där är ju Chalmers då ett bra exempel. Det är faktiskt sorgligt att tilltron till experter är så obefintlig idag. Man kan verkligen undra varför intresset att lyssna och lära av de som kan någonting är så lågt. Alltså varför vill så många politiker vara en del av den här rädda planeten-gänget. Kan det ligga någonting i vad Michael Schellenberger säger? Han kommer ju faktiskt från insidan när han hävdar att det är sjuka motiv som ligger bakom propagandan. Alltså jag vill inte tro att det är sant, men ibland kan man faktiskt undra. Hur som helst så leder ju klimataktivismen inte bara till ångest hos våra barn och unga utan också till allvarliga miljöproblem. Planeten behöver först och främst räddas från okunniga politiker och deras okunniga rådgivare. Alltså hur kan ansvariga politiker hylla en liten tonåring som oemotsagd säger att planeten ska gå under om sisådär 10 år? Alltså det finns garanterat ingen vetenskapsman eller kvinna värd namnet som håller med om det där tramset. Och förresten, varför ska vi ens lyssna på vilseledda tonåringar i denna så komplicerade fråga, eller på barn överhuvudtaget, som dessutom då skolkar från skolan och som är ganska långt ifrån grundläggande kunskaper i fysik, utan som bara tar
tar åt sig av det här politiska dravlet. Det är faktiskt hög tid att klimatministern, den nuvarande eller den som snart kommer, funderar på att låta våra tonåringar vara just tonåringar och lämna den komplicerade klimatfrågan till experter att analysera. Och dessutom så krävs bättre rådgivare som har lite jäkla integritet och som åtminstone kan skilja på vad som är politik och vad som är vetenskap. En uppmaning till klimatministern är att läsa till exempel Gösta Petterssons fantastiska bok Falskt alarm, klimatfrågan ur ett vetenskapligt perspektiv. Det skulle nog göra stor nytta. Den finns på svenska och nu också på engelska. Den här boken den är faktiskt otroligt pedagogisk och överskådlig. Och jag tycker att Gösta, som då är professor i biokemi från Lund, han förklarar väldigt svåra saker på ett sätt som går att förstå utan att vara expert. Och framförallt så förklarar han och bemöter vad IPCC säger i de vetenskapliga rapporterna. Och även om man nu inte håller med om exakt allting som Gösta säger och skriver, så tror jag att boken faktiskt kan vara till stor behållning för de allra flesta. Och jag har faktiskt inte träffat någon som har lika bra koll på den vetenskapliga utvärderingen av forskningsresultat som Gösta har. Och han har ju då också varit flitigt anlitad av vetenskapliga tidskrifter som redaktionell granskningsexpert. Och under decennier så var han också med i Biochemical Journals Advisory Board som specialist på genetik och matematisk modellering. Och det är mycket det klimatfrågan handlar om. Och för 20 år sedan så var han en av Europas Journal of Biochemistry's redaktörer. Om klimatministern tog sig tid att läsa en enda bok så hade jag önskat att det var Falskt alarm, klimatfrågan ur ett vetenskapligt perspektiv. Det skulle ge en nyttig inblick i kunskapsläget kring vår tids största vetenskapliga kontrovers. Det vill säga den som handlar om den mänskliga aktivitetens effekt på klimatet. Och om något kapitel är lite för svårt så är det ju faktiskt bara att hoppa över det. Och nästa avsnitt så ska jag gå igenom ett antal saker som jag tror att många inom politiken helt har missat i sin analys av klimatfrågan. Tack till alla som har lyssnat och tack till alla som stöttar mitt arbete.